Ja, det var, gick väldigt bra tycker jag. Gick väldigt fort. Eller hur? En snabb timme. TV-fabriken är den här veckan på Aftonbladet och träffar den kanske mest kända tv-recensent vi har i det här landet, Jan-Olof. Ja, det kan inte jag avgöra. Nej, men det måste ju vara så. Och vi pratar om en hel del, bland annat om stormar som du har orsakat. Ja. Ja, jag skrev ju att prins Carl Philips ex borde nita det fanskap. Ja, det tog hus i helvete. Alla trodde att jag ville nita honom. Och sen, en häftig grej som hände i intervjun. Du tar tillbaka ett uttalande som du har skrivit att SVT borde ge upp Melodifestivalen. Ja, det minns jag inte ens att jag skrivit, men det har jag väl gjort då, om du har hittat det. Men jag tycker att de borde göra om väldigt mycket. Ja. Ja, nu märker du, det finns en hel del att prata om med Jan-Olof Andersson, Aftonbladets tv-recensent.